Hello. Hello. My name is Anya. I'm 22 years old and I'm studying in Beijing, and I will work with you. Thank you, and nice to meet you. Nice to meet you too. Okay, so thank you. Bye. Thank you. Hi. You can take my pictures. I'm filming. Oh. Now you start, press it, see there, start. Start. Then. Great pizza. And this is urine made from America. Huh? It's a joke. What? Okay. Oh, it's okay. Don't worry about it. Yeah. No. No, you press. Mm-hmm. 你刚才是在这儿站着是吧？
他没动，你这样也蹲一下。哎，都有反应啊，都有反应啊。嗡嗡嗡，嗯，对，好，是不？嗡嗡嗡，哎，哦，可够，是吗？可够，可以，啊，行，好，好，好，好。嗯，我该走，我得就炸。 It's filming, so don't touch. Okay. Yeah, it's Russia. It's filming now, so. Ah. Yeah, so don't worry. That's my seat. Mm. Exactly. Video. Huh? The video. 他在录音。对呀。你好。我该讲点什么？你自我介绍呗。可是这些东西如果说录下了，之后万一我以后火了。对呀，以后对以后。就是我之前的证据。对啊。就是不要轻易录。没有，你好好自我介绍一下。好好自我介绍一下。 这一期给你传到国外去了。传到国外，在中国没火，去国外火了。国外就火。哎，靠谱，这个直接走国际路线。你干嘛？So，现在你好吗？好，I'm fine. 口罩拿下。对对对，很好。 很好，哼出来一个。不客气。你好。你好。好吧。我叫约翰，我的中文叫李帅。李帅。对。啊，nice。哦，好好的，谢谢。 Here I found myself an actor from Sweden too. So det är enkelt att prata sitt eget språk. Hej, hej. Vad härligt att träffa dig. Det är också faktiskt. Och så presentera dig själv, vad du heter och hur länge du har jobbat i Kina och hur länge du har varit i Stockholm och så. Ja, jag har varit i Stockholm nästan 12 år. 12 år? Ja. Så, det är så, så du är inte född i Stockholm alltså? Nej, det gör jag inte faktiskt. Jag jobbade på Riksteatern. Jag har jobbat i åtta år på Riksteatern. Så återvände jag hem och fortsatte jobba här med tv och teater också. Och coolt. Ja. Så att, det var verkligen chock när du började prata svenska med mig faktiskt. Ja, just det. Samma. Så att, det känns jätteskönt faktiskt. Och kul att få prata med någon som kan mitt modersmål. Så det är kul att få prata med dig också. Verkligen. Där känner jag också. Vad sa du efter mig förresten? Lichin. Lichin? Ja. Det var han igen så att. Ja. Precis. Det var perfekt. Ja, tack. Ja, okej, så. Bra. Tack. Då avslutar vi då. Tjeje. Tjeje ni. Okej, tjeje. Du kan kolla det. Okej. There we are. Oh, boom.
He's scared a little bit. That's good. Yeah, put it back. Put him back. Mm. Before he's not scared, but when I speak, he hear sound of voices. Because he normally sitting inside, he don't go outside. Okay. And when he is in hand, he environment change, you know. And he feel cold from gloves. Oh, I see, I see. I think most important if you have warm something in your hand. Warm. I think my hand little bit cold temperature. Oh, I see. And here is more warm. You see this wood. Oh, and see. He feel temperature. This is why he's scared. Oh, I see. So this is the last scene, and Nathan, I have to wear a mask, and I tell you, it smells like condom. See you later. All this, don't. It's Lucia, it's okay. We're in the middle. No, it's Lucia. We're in the middle. No, okay, okay. Okay, okay. So, what? So, the last thing I saw, you're going to be about my own. Oh, okay. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Så han ska inte säga någonting? Nej, men han bara säger att det är någon som är här. Okej. Okej, bra, bra. Okay, okay. Practice, yeah. You're a man. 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 You're Oh, wait a moment. No.